Hi everyone and welcome to Sångshyttan Art and me, Annika Göran Rodell, and my vlog about artful leadership for change. We are back, my mother and me, Gerd Göran, 103 years old, artist, and we are talking in our conversation in the blue sofa. Welcome. Nu är det dags för ett nytt avsnitt. Jag vet ju, vad ska vi prata om? Jag är så uppfylld mitt långa liv. Och jag tänker på att det är så många gånger som saker hände så oväntat och så omstörtande av små saker som vände på det hela. Och att det till slut blev bra och gick i lås. Det är som ett underverk. Ja, jag tycker att jag var så aningslös. Inte sett orsak och verkan från början utan bara att kasta mig ut och det har gått bra. Men vänta nu, aningslös. Jag vet inte om jag håller med dig om att du har varit aningslös. Hur menar du då? Ja, men det kan man väl säga den gången jag på en nyårsafton på Stadshotellet i Karlstad så har jag en kavaljer med mig där och till vårt bord kommer Bo Fjästa. Ja. Son till Gustav Fjästa, den kände Rackstad-konstnären i Arvika, Rackstad. I Rackstad-kolonin. Ja. Rackstad-kolonin. Då kom hans son på nyårsafton. Ja, kommer till bordet. Och detta är för min del gick jag sista terminen på Konstfack. Och i alla fall så säger Bo: det står ett väveri i Rackstad och bara väntar, säger han. Och det där, ett väveri, om jag som textilare borde jag veta att det här kända väveriet, men jag visste inte om det. Men det där grodde i mig så det står och väntar på er, och det där hade fastnat hos mig. Och jag tog inte särskilt reda på det här, vad det var, eller jag visste inte. Och jag ringer min goda vän Greta. Jag var inte så skicklig på vävning, men det var hon verkligen. Så jag sa: vet du Greta, jag har hört om detta väveriet. Det var 2 systrar till Gustav som ägde det här. Och den ena av dem skötte hushåll och den andra vävde. Och de tog emot elever, kunde vara ett 15-tal elever. Och vävstolen var en gobelängvävstol 5 meter lång. Och det vävdes 5 meters mattor i gobeläng. Och underbara mattor som nu är på museer. Men jag kommer dit och har inte aning om detta. Att jag inte tog reda på det. Det är det jag tycker är aningslöst. Ja, men att nu är det lite så här så att du känner lite skamfull. Jag tycker att vad var jag som inte visste och tog reda på vad det var jag kom till. Ja, men du, om vi går tillbaka lite till vi pratade om för några gånger sedan. Ja. Vid den här tidpunkten är det fortfarande krig. Ja, det är sant. Du berättade för mig att du hade vant dig i att väva jättesmått. Därför ni fick ju bara ransonerat. Du har i flera år fått jobba mot krig och ransonering. Och det kanske fanns andra saker än att veta allting om det här. Nej, men jag menar efteråt när man såg hur betydelsefullt det hade varit. Det är det som jag tycker. Jag borde väl ha varit lite nyfiken, tycker jag själv, på ursprunget och vad som hade hänt för oss. Ja. Men det var jag inte. Men det kanske du kan vara nu då? Ja, nu är det. Ja, vad bra. Och det var fullt med garner. Det var ett rum med bara garner i hyllor där. Så vi började sticka tröjor och vi började verkligen i en enkel början. Men var det inte där ni var då? Ni började väl där ni var? Ja, vi började där vi var, och det var ju en annan tid med
en slags modern, enkel, hela den här Mås Wetterström och Barbro Nilsson var ju väldigt skickliga vävare, men de stansade inte ut ur ylletyger mossa och sånt och satte in till mossmattor. Även om nu tycker jag att det var väldigt fantasifullt och roligt gjort. Och det förkastade vi till Och vi repade upp gamla yllemattor som hade suttit runt pappersmaskiner. Det kunde man repa upp, för det var ylleinslag. Och det färgade vi och gjorde rutiga mattor. Så det var rutigt, röndigt och prickigt på min tid. Men det låg väl i tiden, mamma? Ja. Du var ju ganska mycket före din tid hela tiden. Ja, med saker som du gjorde. Så det är det jag vill bara ta in det där. Att det är lätt att när man tittar på saker efterhand, att man då helt plötsligt ska känna sig dum eller något. Ja, jag vet inte, jag har själv kallat det där för aningslöshet. Men jag tycker att jag borde ha varit mer vetgirig och mer undrat vad som har hänt här. Och i och med det att jag övertalade. Nej, vi bodde nu vid racken. Och det blir ju ett annat liv. Och Bo kände så många unga personer runt omkring. Och inbjöd alla att komma till oss en lördag. Och det fortsatte med att varje lördag träffades vi, var 40-50 personer. Och med knyt, och det var aldrig vin och sånt där, utan det var kaffe och te och några spelade fiol och hade instrument. Och det blev ett väldigt fint liv på vårt sätt. Men det låter ju helt fantastiskt. Ja, det var faktiskt det. Det är så levande i mig. Så många nedslag jag kan göra. Det är väverinedslaget. Jag kan ha 4-5 berättelser om vidare nedslag som har fortsatt för mig. Och det kan vi ju fortsätta med. Det kan vi fortsätta med. Ja, för jag tycker det är spännande att få gå tillbaka till det här. Bra, men jag tycker det är viktigt att man inte liksom tar bort sig själv ur historien och säger att man förminskar sig själv. Det tycker jag inte stämmer riktigt. Som jag har upplevt dig, mamma, när du har bestämt dig för något så har du gjort det. Ja, men så har det varit alltid. Det är för att jag hade en pappa som kunde. Nej. Ja, men mamma, om du tänker dig så mycket. Ja, men mamma, lyssna nu. Ja. Du har alltid varit så länge jag har känt dig, att när du har velat göra någonting, då är du otroligt målmedveten. Så jag tror inte riktigt på det där. Ja, har det funnits en sån väldigt styrka, så kan jag väl grubbla över den också. Det kan du grubbla över till nästa vecka då. Ja, för att jag alltid tyckt precis tvärsom, att det ändå fått hända mig saker som har varit storslagna på det sättet. Bra. Jag tror vi stannar där då. Ja. Okej. Kära då. Okay, thank you for listening to us, and we hope you come back next week. So we'll see how we continue this story. Okay? Okay. Bye. Bye.